Forza Bayern. Forza Bayern. Allé. Allé. Forza Bayern. Okej, nu vet jag. Forza Bayern. Allé, allé, allé. Alltså jag förstår allé. Inte, jag förstår inte. Du säger Bayern hela tiden. Ja. Bayern. Jag menade julen. Okej, nu kör vi julen. Forza julen. Allé, allé, allé. Hej, allé, allé. Men ni är ju inte med. Nej. Vad är det? Orkar ni inte? Nej, jag orkar inte jag någon mer. Ja, men ni då? Va? Nej, glöm det. Jag är också ett slut. Jaha, nej, men tack för det då. Va? Här vill ni att man ska visa grönvit jul och så pallar ni inte. Vi har ju hållit på hela natten. Hela natten? Vi är ju knappt vid halvlek. Vi har ju hela ligan kvar och vi ligger under. Vill ni att vi ska losa? Nej! Okej. Nu vill jag att vi kör vågen. Känner ni till vågen? Nej. Då ska ni få lära er det. Så här, upp med armarna efter varandra. Var har du varit? Ja, vi har undrat så. Ja, vi har verkligen undrat. Oroliga också har vi varit, jätteoroliga. Ja. Julundarna har lärt oss så många roliga nya julsaker. Nu kan ju du lära dig dem också. Moderna julgrejer. För att det finns våran jul och sen finns det en annan jul som... En gul jul till. Aj! Jaså. Var du där då? Pynt. Ja, vi lekte lite grann för att muntra upp de små. Ja. Vi har längtat efter dig. Jaså? Det har ni. Som ni vet så lämnade jag lådan för ett tag sedan. Jag tog konsekvenserna av mitt handlande och gick. Och nu har jag återkommit. Varför? Någon? Du saknar oss? Ja, på sätt och vis. Jag månar om oss alla. Jag är av den uppfattningen att inför ett viktigt val ska allting upp i ljuset. Vårt val genomfördes. Men ett mycket viktigt bevis saknades. Följande dokument kommer förmodligen att förändra valresultatet. Då har ni sen. Väckla upp. Wow, ett julkort. Det är skröt och vitt. Wow, jättejuligt. Kolla där då. Det är du ju! Häftigt! Det är väl ett julkort va? Nej, det här är inget julkort. Ja, men det kan ju alla se, den här grönvita röran. Och som de skarpögda dessutom har noterat så finns vår hund med på bilden. Kanske hunden vill komma fram och berätta om vad vi ser. Varsågod. Ja, alltså det är ett julkort. Då. Ett julkort? Ja. Jag sa ju det. På ett julkort brukar det finnas jultomtar. Mm. Ja, peka på tomten. Nej. Är det en tomte? Ja. Tomtens skägg. Skägg. Skägget! Det är ju skägg överallt här va? Titta.
Här var det skägg och där var det skägg. Och jag minns när den här bilden togs. Det var en härlig julstämning då. Kallar du allt det där gröna för skägg? Ja. Tomtens skägg. Nej. Och här har vi julbollen, va? Där ligger den, och på julafton då springer alla jultomtarna omkring och sparkar på den bollen, och alla sjunger: nu vi är jularna så lång. Det finns en text där. Jag vill att du läser den. Nej. Läs texten nu. Okej. Vad kan vara vackrare i juletiden än vacker och jättefin julhund? Stopp. Som grönvit och grann för en modern jul. Stopp. Som man, du ville att jag skulle läsa. Ja, du har läst färdigt. Flytta på det. Gula, nu får du fortsätta. Varsågod. På bilden ser vi Hammarbytallriken med sin välkända logo. Hammarby? Halsduken finns i två längder. Kulan.